Såg du vad som hände? Ja, din brorsa fightades också. Inga bra. Va? Finns det inga sådana där? Nej. Mm. Mamma, det är en gång här under. Ja, men ni ska inte gå där. Där är dörren till där borta. Ja. Det är en gång. Nej. Ni kan leka. Jo, det är klart ni har. Nej, vad synd. Thank you.